det är inte som att säga här i Göteborg. Hej! Hej! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Förlåt för att jag inte lagt ut något på, alltså jag har typ inte lagt ut på en månad, visste du det? Så, alltså det är inte så YouTuber ska jag. Nej men, så ja. Så idag ska det bli videor. Och, vi tänkte göra en så här house tour hos mina kusiner. För att nu är jag i Göteborg, det kanske blir fler videor här. Det är världens gamlaste hus. Så vi ska göra en house tour här. Nu står vi utanför dörren där man går in. Vi tänkte köra där idag. Så nu kör vi igång! Vi ska börja med att visa alltså, hur det ser ut när man kommer in. Alltså, jag tycker... Vad ska du säga? Jag vet inte. Okej, så nu visar alltså, det är ett mål där, för min storebror, han brukar skjuta fotboll för det kommer där. Så han kanske är med i videon. Ja, han kanske är med i videon sen om han vill. Här är Simon, min kusin. Här så kommer man då in, eller man kan liksom gå in. Och sen här är en stor sån gräsmatta. Min storbror sett det ut sådär, för det skulle vara tennis, yeah, typ sån tennis. Ja. Min storbror... Ja, men skit i. Han bara bygger saker på ett sätt. Alla säger det där, strike! Strike! Ja. Jag vet inte vad ni säger. I det här huset så är det så här lite kontor och sånt. Två olika kontor och... Ja. För mina föräldrar har ett eget företag så... Ja. Där inne jobbar hon. Ja. Eller mest dine, typ. Men så här ser i alla fall huset ut. Jag ser att det ser ut som ett... Jag vet inte, helvete. Det är asfult! Okej, nu går vi in. Alltså, jag är barfota. Jag med, alltså, min fötterna svir typ. Så nu går vi in. Här så kommer man då in och här är trappa. Övervåningen tar vi sen. Ja, altanen där ute tar vi sen. Här är då hallen. Och här har jag mina skor och där är en godispåse. Här har jag mina vänskor och sen har vi ett par så här vanliga tofflor liksom. Så här är då lilla... Så här är då hallen och så jag stängde dörren. Och så här ser då hallen ut, hela hallen. Ja, det är bara man här liksom. Så ni undrar säkert vad det här inne. Då går man in. Ultikontor. Här är ett litet kontor. Och ja. Push in. Med två hästar där, och sen har vi typ... Ja, det här är bara ett helt vanligt kontor. Men om man tittar där i hörnet, gammaldags igen. Ja, här är lite gammaldags sak, jag vet inte. Ja, så här är då vardagsrummet. Här har vi typ, vad heter det, spis? Ja, spis. Ja. Det är en kakelugn. Ja. Här gillar man marshmallows på kvällarna. Och här är bara ja, tv och sånt, fåtölj, soffa, lite kvar från fredagen, ja, där är det slime. Och sen här har vi bara en fåtölj där man kan sitta i och ett så här skåp, där man står. Jag är inte skåp. Men så där sidan står det så här. Och här... Alltså, det är typ det stora centrum typ. Ja. Centrum och huset är det. Ja, det är bara ett rum typ kan man säga. Så här, oj. Så här ser det ut. Det är så väldigt stort, eller hur? Ja, det är... Den här, jag är inte ens nöjd på den. Ta bort den där. Den är avspunnen. Jag kastar... Så här är det stora rummet. Här är så en tavla. En väldigt fin tavla. Den är också fin. Tycker du? Och här är ett par lampor där du ser oss. Det är som Björns. Kolla, där är vi. Och här är det inte nu, för vi är bara två personer där. Vi är en, två, tre. Ja, vi är fem personer. Så här sitter vi. Om man jämför med Antons kompis är det sex personer. Nej, men nej. Vi är fem. Här är en liten soffa där man kan sitta. Det är typ gamingsoffa där man sitter och spelar på iPad. Och här undrar ni säkert vad det är. Det är ett litet vitt rum. Ja, men det är altanen. Ja. Det är typ såhär utan, innan altan. Och här är fönstret. Och sen kommer vi också göra lite challenger i slutet.
på studsmattan. Här är studsmattan. Ska vi typ vatten? Att ta på studsmattan, skulle inte det vara coolt? Ska vi ta vattenpistol och åka ut? Ja, vatten. Fett coolt. Ja, här är en tavla och här är mat och bord. Men där sitter vi inte, utan där har vi bara finmiddagar kan man säga. Ja, det är typ såhär, det är sådana där middagar. Man bara typ såhär på kvällen när man typ tar och lite vin och Coca-Cola till barnen. Ja, exakt. Och så sitter man och äter någon lyxighet. Så här, ja exakt, lyxighet ja. Så här är ett bord då. Och vi stolar. Och ja, så här var då det här rummet. Här är fönster med lite typ glasaker, moderna saker typ. Men så, det är som samlobjekt. Och den här skålen är fyrkantig på. Och här är då köket, eller Simon? Ja. Och han sitter då Simon, om jag säger Simon. Här är två gosedjur som Simon gillar väldigt mycket. Ja. Alltså jag har lagt hårspen här. Den låter inte. Okej. Och här är då lite så här, för vi gjorde unicornglass. Ja, och typ. Med karamellfärg. Och det sista ska vi ha gängbågsmuffin. Visar den åt kameran? Gängbågsmuffin. Exakt. Sådär ja. Här har vi så här matbord. Det är där vi äter nu. För det är med fyra platser. Så då får vi sätta till en stol eftersom vi är fem. Så blir det 2, 4, 5. Så ja. Och sen typ, här. Vi har Värnes högsta hylla. Och längst upp har jag typ Värnes bästa bok. Yes. Vi har då en unicorn kokbok. Den här fick jag. Hallå, hallå. Kolla vem som gör. Unicorn bok. Ja. Alltså, det finns typ. Det finns på riktigt recept för att göra den där. Mm. Och så här var då hela köket. Det är inte så. Alltså, det här är ett kök helt enkelt. Och vad har vi här? Jo, här har vi lite kött. Ja, det är kött. Det är som lite. Här är en klocka. Och här, just det, vi har badrum som vi ska visa, eller hur? Ja. Det är mest toalett. Jo. Här har vi koden. Okej, de köper inte av. Och här har vi toalett. Som är väldigt fint tycker jag. Ja, men tycker det du? Är modern. Ja. Snäckor på väggen och där. Och här har vi en vanlig toalett helt enkelt. Men inte så, alltså det är så här tavlor fint med snäckor. Och sen har vi liksom lite prydnader här. Som ni ser här. Alltså, om ni undrar vad det här är för lite kub. Det är en lite doftkub. Vål. Nej, det är det faktiskt inte. Det är en doftkub. Aha. Den doftar jätte. Jag har faktiskt inte sett så. Men du doftar på den här. Den doftar asäckligt. Och här har vi bara en labantål. Vi måste ju vända hållet, eller hur? Ja, den är. Varför har vi en sån här? Varför Laban! Har vi en sån nej. Och sen här kan man då tända. Jag fattar inte ens varför jag har kvar. Vad bra ljus det blev nu. Ja, det är skitkul. Och sen har vi toalett. Ja, helt vanligt. Ja. Och här har vi uteplatsen. Så här kan man liksom gå ut. Så ja. Men nu går vi till. Vad tycker du vi går till? Övervåningen. Ja, övervåning. Alltså vi kör. Om det här är en house tour, då kör vi ju hela huset alltså. Och här har vi lite prydnader. Ja, vi kanske inte gör tröschen här, för det är väl mest mörkt och doftar konstigt. Typ en åtta kan synas. Så här kommer man då upp. Oj, förlåt, det är lite stackigt. Eller det var lite grej där, men ja. Det är så det här blir. Kan man gå upp, och här är några fönster som är väldigt bra. För här kan man liksom titta ut och sådär. Alltså, och där är Antons kompis som spelar fotboll. Här. Jaj! Ja. Så här är då trappan. Och här har vi spegel. Ja, där man kan sitta så. Fast där sitter ingen för att. Ingen sitter någon. Och här har vi bara. Alltså, och just det! Just det! Ska vi det här är ett riktigt modernt om jag stänger toaletten. Alltså visst är det sjukt fint. Jag älskar golvet. Alltså om ni tittar där. Alltså jag har typ världens bästa tvål. Den doftar ananas. Ja, det är ananas. Tvål där inne. Den där. Det ligger bara där som bara, why? Och där har vi fönster. Why are you taking me to this? Jag kan öppna fönstret. Jag vill inte öppna fönstret. Nej, du får inte göra det. Ta bort gardinerna. Och så. Men det behöver inte göra samman. Det är alltid jättehäftigt. Och här har vi så här kranar och så. Och jag gillar den här byrålådan typ. Men den är väldigt stor byrån. Ja. Och här har vi handduk. Tavla. En missbruk icke gudsnavsvajk. Man får inte svara på det. Så här har vi
en liten bänk där man kan sitta. Här har vi våra grejer. Egentligen får man inte sitta på den där. För här jag vet, sönder. Den har gått sönder. Ja, soptunna. Jättesöndig. Och sen här har vi då... Ja, duschen. Ja, duschen. Då jag kan tända. Då, nu ser man min tvål. Den ligger där. Den ligger där jätteledsen. Ja, exakt. Sad. Hello, just my old friend. Och här har vi Antons rum. Vi stod ju vid Jon då Super Mario. Ja. Det är för den En liten byrålåda eller stor lampa. Vi kan tända lite. Anton har ett fult rum. Skräpigt och dåligt. Säng här. Lite godis vi köpte. Han har hängt ut ballongen genom fönstret. Ja. Ballongen! Och här har vi så här lite sån här... hyllor som står ut helt enkelt. Oj. Lite böcker och sådär. Lite Lego. Och här har vi skateboarden. Som vi inte behöver visa. Och lite tavlor. Och sen här kan man gå. Det är en liten gång här. Och titta här, på tavlorna. Ja. Här är bara ett tavla. Dåligt. Då kör jag huvudrummet. Ja, här har vi... sovrummet. Här har vi så ett sovrum då. Ja. Ja, där sover Simon. Så, och här har vi garderober som jag kan visa. Ah, nej, det var inte det. Här är mest barn. Ja, här min pappa tränar träningssaker. Min pappa tränar jättemycket, han är väldigt pigg. Här har vi bättre balkong. Jag önskar att vi kunde kan vi gå ut där. Nej, tyvärr. Men det är ledsen att vi inte kan gå där, men vi har världens bästa utsikt över allt. Ja. Och jag kan inte över hela skinn. Här har vi då säng. Jag kan se hur det är sjukt. På riktigt. Vi kan se halva skinn. Så här är då säng och sen har vi lite pandor. Och här är walk-in closer. Som är mörk. Så ja. Alltså en grej, jag måste verkligen visa. Nej, vår familj har varit på Comic-Con. Och då så köpte vi en här. Sitter på toan. Det är Stormtrooper fast han sitter på toan. Så här står en poop. Här är sovrummet där jag sover och mamma. Så här ser det ut. Link! Iväg med! Så här sover jag. Men då får man med honom. Och här är så här tavla. Att de slutar. Alltså, de är typ nya knackade. De bara... Så där ser det ut hemma hos oss på en dag. Har jag med resväska där alla saker är jättestökigt i den? Ska du visa trosor åt dem? Nej. Det finns inte. Nej! Yes! Här hade jag, det här hade jag på resan allt det här. Och här är massor med filmer och så. Så skåp. Och här har vi TV. Här har vi TV. Här har vi TV där man kan spela och kolla på TV. Fast vi brukar inte göra det utan vi brukar hoppa. Där ute. Här har vi bara lite saker. Och här har vi en som dödade den. Dödade sin bror. Alltså ni är ju... Men titta inte. Jag blir avtorskad på den här. Jag blir avtorskad på så här framtid. Alla det har blivit det på en video jag kollat på. Va? Så det har blivit avtorskad. Här är Simons rum, det var tända. Jag har världens stökigaste rum. Ja, det är ett jättefullt rum. Men jag är Johan, du har gosig, jag har söta saker. Så alltså, så du är käft! Här har vi... Vad äter du ens? Här har vi en sån där man visar... Ja, Kalle, men gud, jag får inte ur ordet! Nej, men jag kommer... Det här verkar så roligt. Att titta på Simons... ett fult rum och en ful face. Simons... Det är Simons idé! Här ser det ut. Han blir mörkt. Och här har vi samma som är Lego. Amen!
Och säger men pek om min nos också, vad fan. En massa med gosedjur här och... Nej! Här lavasten. En mormors... Här är mormors saker. Lavasten. Ja. Det där är faktiskt en riktig lavasten. Ja. Här har vi lite så här... Eller så här. Här har vi lite saker, små saker. Och sen här har vi skrivbordet. Nej, han skulle inte... Men hos ful. Den där ser man säkert. En liten, vad är det, sköldpadda? Vad tror du om mig? Vad heter det nu? Knubbsär. Jaha, det kan inte jag vet. Ingen kan se om jag har en mokse djur. Okej. Så. Det var vårt hus. Mitt hus. Tack så att ni har kollat på den här videon, så får ni inte glömma att prenumerera och likea, så ses vi i nästa video. Hej då!